Då var vi tillbaka vid pressen igen. Och idag blir det gött. För vi ska pressa shampoo. Vi har en glaciär Kylandi. Från Barnängen. Man är det en nyhet. Och enligt förpackningen ska det då ge en riktigt isande känsla. Så vi ska se om det isar nu när vi pressar den. En grej som är lite tur tycker jag. I att efter jag pressade den där sprutgrädden så är den här lådan förskräckligt äcklig alltså. Det är fett och skit överallt. Så jag hoppas att den här schampot kan ta och göra ingenting. Jag kommer köra utan framsida på lådan för jag tror inte det behövs. Sen ett annat, en annan anledning är att den är så smutsig så man kan inte se igenom den längre. Och ni kan göra en gissning här. Kommer den gå sönder på den här sidan? Eller på den här sidan, eller i mitten. Jag har ingen aning. Ja, jag tror jag redan vet vilken sida den kommer gå sönder på nu. Den här sidan. Men nu börjar det komma den här kanten där jag får prata. Ja, så nu blir den stora frågan. Någon som vet hur man lagar det här? Ni får gärna skriva i kommentarerna om någon har någon idé. För jag har ingen aning. Ja, jag kommer nu att använda den där presslådan på ett tag verkar det som. Jag får ta och fixa den först. Då säger vi det. Och vi syns i nästa video. Hej då!